Då så. Då är klockan 11:30 och vi kör igång. För er som står i dörren där så finns det lite platser längre in här om ni vill sitta. Annars är det nästan fullt. Jätteroligt att så många är här. Och alla ska ni känna er välkomna till det här seminariet som alltså handlar om den sociala barn- och ungdomsvården. Jag heter Camilla Sköld och är socialpolitisk chef på Akademikerförbundet SSR som alltså anordnar det här seminariet som vi har satt rubriken Från kris till utveckling. Och jag gissar att så gott som alla som sitter här i rummet är medvetna om hur situationen ser ut inom socialtjänsten. Med hög arbetsbelastning, ökade krav på administration och så vidare som har lett till hög personalomsättning både bland chefer och socialsekreterare. Hög personalomsättning ökar trycket på de som är kvar vilket leder till ytterligare personalomsättning. Och just nu är det akuta problem på många håll i landet att både att behålla socialsekreterare och att rekrytera socialsekreterare. Och då pratar vi om den verksamhet som ska vara samhällets yttersta skyddsnät för barn och unga. Och det vi har sett på Akademikerförbundet SSR som ju gör stora undersökningar regelbundet, det är att det här är ett problem på systemnivå. Och vi kan konstatera att varje enskild kommun kommer inte att mäkta med att lösa det här. Och därför för ungefär ett år sedan tog vi initiativ till en nationell handlingsplan. Det vill säga att riksdag, regering, arbetsgivare och fack måste sätta sig ner och resonera och se vad kan vi göra för att stötta upp den här verksamheten. Och vi uppvaktade dåvarande regering som inte gjorde vågen utan tyckte nog att de gjorde det de skulle redan. Och vi uppvaktade SKL som var mer intresserade. Och faktiskt nästan på årsdagen här i Almedalen började vi föra resonemang och upptäckte ganska snart att vi har en lika syn på hur problemen är och väldigt mycket lika tankar om hur problemen kan lösas. Och det här ledde till att vi har fört en dialog med SKL under året och också tillsammans med Vision. Och där har vi nu en rad konkreta förslag som vi jobbar tillsammans med. Regeringen tillsatte, det var det sista Maria Larsson gjorde innan hon avgick nästan, var att tillsätta en nationell samordnare, Cecilia Greve, som ju vi välkomnar väldigt mycket det initiativet. Men det är lite grann ett annat spår än det vi arbetsgivare och fack hade initierat. Nu har vi en väldigt bra dialog med den nationella samordnaren så att vi kan få ihop de här spåren. Men vi är också måna om att gå vidare i det här akuta. Och då är det arbetsgivare och fack tillsammans med regering som kan göra det. Regeringen har också svarat upp, tycker jag. Och faktiskt initierat flera förslag. Så att det känns som att vi verkligen har den här nationella handlingsplanen på rull. Det man också måste göra parallellt det är ju att komma ihåg de som verksamheten faktiskt finns till för, alltså barnen. Och därför har vi valt att i det här seminariet sätta barnen i centrum och barnrättsperspektivet. För barnrättsperspektivet måste ju gå hand i hand med det utvecklingsarbete som vi har initierat. Och därför är vi glada att barnombudsmannen är här, Fredrik Malmberg, som kommer att inleda och lägga grunden till den diskussion vi sedan ska ha. Så att vi har barnen i centrum och barnen i socialtjänsten. Och jag överlämnar ordet till dig, Fredrik. Tack så mycket. Väldigt roligt att vara här. Väldigt roligt att det är fullsatt också. Nu ska jag försöka snabbt få fram min presentation här. Ni vet om man har PC hemma så är det en Mac. Det brukar alltid vara spännande. Ja, Barnombudsmannen är ju en liten statlig myndighet. Vårt uppdrag är att lyssna på barn och unga. Och det är det som är utgångspunkten för det jag ska säga här. Det är också att bevaka och driva på att barnkonventionen genomförs i Sverige.
Ett barn i varje klass är rubriken. Det är för att beskriva att tittar vi på barn som är omhändertagna i social barnavård så är det i genomsnitt under uppväxten ett barn i varje skolklass. Och under 2013 så handlade det om 23 574 barn som var placerade någon gång under året. Jag tror alla förstår i den här salen att som barn blir omhändertagen, det är en händelse som har en livsavgörande betydelse på många sätt. Men vad vet vi om samhällsvårdens resultat? Vad vet vi om hur i hög grad barnen får sina mänskliga rättigheter uppfyllda? Ja, det vi vet är att barn som far illa och skyddsnätet som ska bistå de här barnen, att det väldigt sällan är en prioriterad fråga i den politiska diskussionen. Och mot den bakgrunden tycker jag att det här seminariet idag är ett fantastiskt framsteg. Att det får mycket mer fokus nu. Som barnombudsman är jag bekymrad för läget, och det är av tre skäl. Framförallt det som barnen berättar för oss i våra dialoger, men också det som professionen vittnar om, men också det forskningen visar oss. Det är inga tvivel om att den sociala barnavården är i djup kris och att politiken har ett stort ansvar för att åtgärda det. Barnkonventionen är tydlig. Barn har rätt till skydd. Och ytterst har staten ansvaret för att det ska vara på det sättet. Barn i samhällsvård har självklart alla rättigheter i barnkonventionen. Men när jag träffar barn och unga som är i samhällsvård så tror de inte det själva. Man kan höra sånt som att barnkonventionen gäller väl inte mig. Det finns en känsla av att det typ gäller bara barn som är elevrådsordförande och annat. Men det gör det ju inte. Barnkonventionen gäller verkligen barn i samhällsvård. De har yttrandefrihet, de har rätt att vara delaktiga, de har rätt till god utbildning, man har rätt till god hälsovård som omhändertagen, man har rätt att kunna slå larm vid missförhållanden. Och självklart är det så att när samhället tar på sig föräldraansvaret, då ska ju det vidga, inte begränsa livschanserna för barn som behöver hjälp. Och när vi jobbar med barn och unga, då får barn och unga komma till tals på sina villkor. Vad tycker man fungerar bra? Vad tycker man fungerar dåligt? Vilka råd vill man ge som barn till de som har makt att förändra? De barn jag och mina medarbetare har träffat, de har verkligen hjälpt oss att identifiera utmaningar. Vi har lyssnat på barn på de särskilda ungdomshemmen, de statliga hemmen. På barn för hem, för vård eller boende. Barn i familjehem. Jag tänker börja med att visa en digital berättelse för er som en flicka som heter Melanie, hon heter något annat på riktigt förstås, men vi kallar henne Melanie, har gjort. I den här berättelsen, jag kan säga så här, hon har mycket erfarenhet. Hon har varit på jourhem, många familjehem och också på institutioner som HVB. Den här digitala berättelsen som hon valde att göra, hon har valt hur hon vill beskriva det själv, så lyfter hon fram vad hon tycker var ett bra familjehem. Och då måste man gå ur det här. Det är lite för att visa den här. Nu ska vi se om ljudet funkar. Det gör det ju inte. Det här har vi testat tidigare idag förstås, men det är alltid spännande. Vad säger våra tekniker i salen? Ska jag börja igen? Får ni på ljudet? Nej. Ska jag göra någonting framme eller gör ni något där bak? Det händer ingenting. Det man kan göra, det funkar inte. Den svarta i. Allt i. Man kan annars ta mikrofonen och bara sätta mot datorn. Det är den modell jag brukar förorda. Ja. Då tar vi en halvmik. Den är inte så lång, men den är faktiskt bra att se. Hur gör vi för att få ut ljudet på den här? Ska jag dra ur någon sladd här framme? Den svarta. Då försvinner inte bilden också.
Den, jag tänker väl. Då ska vi se här. Ja, det är fortfarande ingen ljud här. Så det... Om man drar ur den vita då. Ja. Men den är uppe på max. Ja. Ja, men det går inte riktigt att berätta det. Ja. Vi var ju här i morse, men det går inte att få ljud på den. Eller? Det, då får vi hoppa här. Men det är ju väldigt synd. Ja. Shit happens, som man brukar säga. Nej, men det är en väldigt bra berättelse. Ni får helt enkelt se den på vår hemsida, för den ligger där också. Hem, djupa hem heter den. Det som är bra med den här är dels att hon beskriver ju ett bra familjehem, vilket kan vara intressant. Men det är också det att när Melanie beskriver det familjehemmet, vad som är bra, så tar hon exempel som handlar om att hennes familjehems mamma en gång valde spontant att tvätta en tvätt med hennes kläder, fast hon visste att det var hennes ansvar att tvätta. Men hon fick hjälp att tvätta kläderna en gång. Det var ett jättepositivt exempel på att det här familjen brydde sig om henne. Att hon inte fick straff när hon hade glömt att bädda sin säng, och att hon städade. Att hon kunde slarva med de regler hemma, och att man kunde förstå att hon gjorde det för att hon var en tonåring som inte alltid kanske följde alla regler. Någon som har tonåringar hemma kanske känner igen sig. Ja, ganska mänskliga berättelser om att det är rätt små saker, förväntningarna för barn i samhällsvård som vi har mött på det som är positivt och det som visar att man kan få höra till och att det funkar. De är verkligen inte högt ställda. Det finns ju mycket snack om generationer som är bortskämda och annat. Jag kan säga att det kan man fullständigt glömma när man möter de här barnen. Tycker man kan glömma när man möter andra barn också, men ändå. Nu ska vi se om vi får igång det andra bildspelet igen då. Man ska inte ha Macintosh. Det är inte bra. Ja, det är ändå så, för att vara väldigt tydlig, att i de samtalen vi har med barn och unga, och vi har haft mycket samtal med barn och unga i samhällsvård, flera rapporter som jag har presenterat, så tecknar barnen ofta en dyster bild. Man förstår inte alltid vad det är för vård man får. Man berättar om hur tungt det är att mötas av vuxna som många gånger har rätt så ledsna ögon. Om brist på framtidshopp. Att mötas av en negativ förväntan att det nog inte kommer att gå så bra för dig i livet. En tjej som beskrev att hon gärna ville bli advokat. Det var hennes framtidsdröm. Och hur man på det HVB hon var på. När man skrattade åt det. Men det kan väl inte du bli? Den känslan. Hur det känns ödesbestämt att det måste gå dåligt. Vi har mött barn som har haft dålig hälsa och inte har fått hjälp. Barn som har önskat att lyckas i skolan men som inte har fått hjälp med läxorna och beskriver det. Barn som har känt sig stämplade i skolan på grund av att man kanske bor i ett familjehem. Och när vi berättar det här, då vet jag att en del vuxna tycker att det här är jättejobbigt att höra. Att man kan känna sig nästan lite provocerad av att höra det här. Men jag tycker att vi som är vuxna faktiskt måste vara vuxna och orka ta till oss den här kritiken och ta den på allvar. Och den första frågan som jag tycker politiken måste ställa sig är egentligen, vad ska vi ha den sociala barnavården till? Vem är den till för? Och den andra frågan man måste ställa sig i politiken är ju, vad uppnår vi i den sociala barnavården? Och vad ska vi uppnå? Och i flera avseenden så saknar man fortfarande uppföljning, kunskap och forskning om barn i social utsatthet. Vi vet ändå rätt lite. Vi vet inte ens hur många anmälningar som görs om barn som far illa, hur många utredningar som inleds, vad de här utredningarna leder till, vad de leder till för åtgärder, vad de här åtgärderna får för effekt. Det vet inte regeringen, det vet inte socialutskottet i riksdagen och det vet inte Sveriges samlade 290 kommuner. Vi vet att institutionsvården av barn i Sverige kostar många miljarder kronor varje år. Ändå har inte en enda effektstudie genomförts någonsin i Sverige.
Vi vet inte alls om resultatet av den här vården är generellt positiv, neutral eller negativ. Vad som behövs, jag vet att Akademikerförbundet, SSR, är inne på det. Man behöver ta initiativ till en långsiktig forskningsstrategi för att öka kunskapen om barn och unga i samhällsvård. Det tycker jag är ett väldigt bra förslag. Jag tror att med ökad kunskap och metodutveckling så skulle det bidra till att familjehemsföräldrar, socialarbetare och andra som arbetar med barn i utsatta situationer faktiskt får större möjligheter att lyckas i ett uppdrag som är meningsfullt men som ofta är svårt också. Men en långsiktig sån här forskningsstrategi tycker ju inte jag räcker som barnombudsman. För det vi vet redan nu är mycket bekymmersamt och det krävs åtgärder här och nu. Det finns en lång rad studier, trots allt, det vi vet trots allt om, är att det finns en lång rad studier som visar på skyhöga överrisker för förtidspensionering, missbruk, självmord och beroende av försörjningsstöd bland unga vuxna som under sin uppväxt hade samhället som sin förälder. Den här lilla skriften som finns uppe nu tycker jag man ska läsa. Den är inte många sidor lång. Det är en forskningsöversikt som väldigt komprimerat kommer från det statliga forskningsrådet, Forte, som säger en hel del viktigt faktiskt. Den visar bland annat att det finns studier då som visar att fler barn begick brott eller missbrukade narkotika efter att ha vårdats på institution än innan de blev omhändertagna och placerade. Den visar också två svenska registerstudier där 6 av 10 pojkar, 60% alltså, som varit i social dygnsvård i mer än 5 år antingen saknar betyg helt och hållet från årskurs 9 eller har låga ofullständiga betyg. Och det här är fruktansvärt bekymmersamt eftersom vi vet att ingenting är så utslagsgivande för ett barns framtid som just skolresultat. Då är det viktigt att komma ihåg, de här svaga skolresultaten säger ingenting om de här barnens begåvning. Tvärtom, det är så att de här barnen har inte lägre begåvning än andra barn. Och man kan inte heller visa den här forskningen, jag pratade med Bosse Winjung som står för en hel del av detta. Man kan inte heller se de här låga betygen, man kan inte se samband mellan föräldrars missbruk eller med psykisk ohälsa, inte heller ålder vid placering och inte heller placeringstid. Man försöker titta på olika faktorer. Men det man däremot enhälligt kan se från forskningen, det är att lärare och andra vuxna runt de här barnen som är viktiga för de här barnen ofta har pessimistiska förväntningar på ett placerat barn och det slår igenom. Och den här bilden på utanförskap och marginalisering, den bekräftas i många av våra möten med barn och unga. Att man möts av det som jag var inne på tidigare. Och vad är slutsatsen av allt det här då? Är det att man inte ska göra någonting när barn blir slagna och far fruktansvärt illa hemma? Nej, självklart inte. Det är ju en helt outhärdlig tanke. Det är klart att vi måste ingripa när barn far illa. Men det är också faktiskt helt outhärdligt att inte reformera den sociala barnavården när barn här och nu berättar om det de berättar och när forskningen visar på det den visar och när professionen beskriver det de gör. Att veta det vi vet idag ställer krav på att vi agerar, tycker jag. I fredags, det känns som det var väldigt länge sedan när man är i Almedalstiden, men det var ju inte så länge sedan då. I fredags så överlämnar regeringens särskilda utredare Håkan Ceder tvångsvårdsutredningens 1300 sidor, tror jag, till dig Åsa. Du har säkert läst hela nu. Utredningen tillsattes ju faktiskt som en del av upprättelsen till de barn som tidigare hade vanvårdats i social barnavård. För man sa ju till dem, löftet till dem var, vi ska göra allt för att barn i nutid inte sviks dem. Och den här utredningen är väldigt intressant och väldigt lovande på många sätt, tycker jag. Det är en milstolpe på det sättet att det är första gången man har granskat just hur barns rättigheter kan skyddas när ett barn är omhändertaget. Och det är viktigt, tycker jag, att man inte begraver den här utredningen utan man faktiskt tittar noga på den då och stärker rättigheterna för barn. Och jag tänker att det är ett par frågor som barn har ställt till mig som barnombudsman som jag tycker att vi måste kunna svara på tillsammans. Den första frågan är ju när man är omhändertagen. Varför är jag här? Den frågan måste man kunna få svar på som barn. Och vad ska hända med mig när jag är här? Vad har jag rätt till? Vad behöver jag göra själv? Den typen av frågor måste man kunna svara på, tycker jag. Och jag tycker att barn som är omhändertagna, de ska ha samma rätt som alla andra barn till att ha framtidsdrömmar och mötas av positiva förväntningar.
Och det här är viktigt för barnen, men det är, jag tycker att det är jättebra det här med Akademikerförbundet SSR på det här seminariet också, som är så tydligt med att det inte bara är viktigt för barnen. Vården är ju till för dem naturligtvis, men det är faktiskt också viktigt för professionella som arbetar i de här verksamheterna också. För är det någonting som är demoraliserande för socialt arbete, tror jag i alla fall, så är det otydliga mål, bristande uppföljning och när kompetenskrav kanske suddas ut och till sist blir bara budgethållning det enda hållfasta måttet. Då tror jag att det sprids en ganska stor rädsla också för att man kan göra fel i det här arbetet när det är så här luddigt som det kan vara ibland. Så jag tror man måste göra ett perspektivskifte från, jag ska avrunda med det, från otydliga mål när det gäller rättigheterna för de här barnen och när det gäller uppföljning. Och ibland ett väl problemfokuserat klientperspektiv med en hel del av negativa förväntningar inbyggt i det, till att istället ha fokus på tydliga rättigheter, strategisk uppföljning och en positiv förväntan. Jag tror det skulle göra väldigt stor skillnad. Och jag tror att barnkonventionen som lag kan vara ett väldigt viktigt verktyg för det här. För med barnkonventionen som lag så menar jag att det ställs tuffa krav på att rättighetsperspektivet slår igenom mycket tydligare i SoL och LVU och i praktiken. Jag ska avrunda med bara ge så här en liten perspektivbild. Det här är en broschyr. Nu ska jag inte klanka på Socialstyrelsen, de är våra vänner. Men det är lite intressant bara för att ge en liten så här tankeställare. Här, den vänder sig till familjehem, den här broschyren. Det kanske har kommit en senare upplaga, men den är inte jättegammal i alla fall. Och i inledningen i den så beskriver man för de här familjehemsföräldrarna vad det här handlar om, att vara ett familjehem. Och då säger man så här, familjehem har ett viktigt och angeläget samhällsuppdrag med många utmaningar. Apropå lite problemfokuserat. Då tänkte jag så här, inte tillbaka till framtid men i alla fall, lite intressant. Jag tog fram en broschyr från 1904 från Allmänna Barnhuset och läste inledningen i den. Vad det står till familjehemsföräldrarna, eller fosterföräldrarna sa man på den tiden. Då står det så här, instruktioner. Att i föräldrars ställe omsorgsfullt och med kärlek vårda barnet. Att med ömhet och försiktighet verkställa barnets avhämtning. Samt vara försedda med tillräckliga och varma ytterplagg som sjalar, filtar, avsedda för barnets skyddande under hemfärden. Att hålla barnet med ordentlig skolgång. Att tillhandahålla barnet med råd samt uppmuntran. Att skyndsamt fråga läkare om barnet insjuknar och ge medicin. Att vaccinera barnet och lämna bevis om att så har skett. Att när barnet är så gammal att underhållet från barnhuset upphör, likväl fortfarande omhulda detsamma och till dess fortkomst i världen bidraga. Det är 111 år sedan. Det känns... Och så här sammanfattar på min sista bild. De barn och unga vi har träffat sitt budskap när de träffade socialutskottet för några år sedan. Så sa de så här. Att vi vill som barn att man ska möta oss som människor. Inte som problem, objekt eller föremål. Och där slutar jag. Tack. Jättemycket tack. Och trots teknikstulet så tycker jag du fick fram på ett väldigt bra sätt barnens perspektiv. Bland er kanske man kanske inte ska träna så mycket och ha generalrepo, utan att ofta krånglar det då av någon konstig anledning. Jag tänker också på den här målsättningen från var det 1904. Man ska ju se över socialtjänstlagen nu. Det kanske är någonting man kan plocka upp där. Liksom, väldigt konkret att det faktiskt handlar om värme och kärlek och att ha varma kläder och sådana saker. Och det är väl också liksom en paradox i hela den här arbetet som vi gör nu. Att å ena sidan väldigt kvalificerad, komplexa saker, samtidigt som lösningarna vi tittar på ofta är ganska enkla. Att det handlar om rimliga arbetsvillkor, det handlar om att lyssna på barnen och få göra deras röster hörda. Jag välkomnar upp vår eminenta panel. Så ska vi fortsätta ha en diskussion om de här frågorna. Ja, varsågod, varsågod. Och då har vi förutom Fredrik som vi har träffat, Marlene Burvik som är ordförande för den beredning på Sveriges kommun och landsting som ansvarar för de här frågorna. Åsa Regner som är ansvarig både för barnrättsfrågor och socialtjänst och jämställdhet. Yes.
Det är liksom verkligen bingo. Frågor om funktionshinder rättigheter också. Är också relevant i sammanhanget. Mm. Precis. Heike Erkers, Akademikerförbundet SSRs ordförande och Visions ordförande Veronica Karlsson. Alla ska ni vara välkomna. Och jag tänkte först inledningsvis att vi ändå gör någon lägesbeskrivning. För som jag sa så har det gått ett år sedan vi började liksom konkretisera att det faktiskt finns en samstämmighet i de här frågorna. Och regeringen har ju tillsatt, eller jobbar vidare med nationell samordnare. Du har också bjudit in arbetsgivare och fack till dialogmöten. Och du har också tagit initiativ som är i linje med de förslag som vi har haft. Jag tänkte be dig, Åsa, först att berätta lite grann om ditt arbete och dina tankar. Mm. Tack så hemskt mycket och tack för det seminariet. Och tack Fredrik för en inledning som sätter fingret på vad det här handlar om. Och jag tycker också att det är bra att du påpekar att det handlar om flera parter. Barnen är i fokus, måste vara i fokus. De som arbetar där och deras villkor. Och förstås hela samhället runt omkring. Och jag tycker också den här siffran med skolan och de dåliga skolresultaten. Den är verkligen, verkligen alarmerande. Är det någonting vi vet så är det att kan man skicka med barn någonting i livet förutom kärlek och omtanke och självförtroende så är det ju bra utbildning. Och det här sambandet ökar ju, betydelsen det ökar ju snarare än minskar, eller det ökar ganska mycket. Så att det är någon sorts mått på det här, det är något som jag och utbildningsministern måste samarbeta om. Så att jag tycker själv att vi träffas ganska ofta de här frågorna och så måste det vara. En inledande grej som jag ville säga är att vi också gör om barnkonventionen till lag. Det är ett pågående arbete med en utredning som ska lämna ett förslag om det. Och du nämnde socialtjänstlagen. Där har vi inte kommit riktigt lika långt. Det är ett enormt arbete att göra det. Men jag blir allt mer övertygad om att det är dags att göra det. Men eftersom det är en sån omfattande lagstiftning så måste man veta väldigt väl vad man gör. Men jag tror att det skulle behövas. Jag tänker också, när det gäller frågan om den sociala barn- och ungdomsvården så är det så att under de senaste 8 åren, säger jag gärna, 9 åren, så har det faktiskt gjorts ett antal förändringar som har gjort att trycket på socialtjänsten i största allmänhet har ökat väldigt mycket. Och det har bland annat SSR skrivit om det faktum att ungdomsarbetslösheten har bitit sig fast på en hög nivå. Att A-kassans ersättning är lägre än tidigare. Att sjukförsäkringen inte fungerar som den behöver. Har gjort att trycket på socialtjänsten som står och måste stå så att säga längst ut i skyddsnätet har ökat väldigt mycket. Och har gjort då förstås att hantering och handläggning av ärenden, bland annat sånt som rör barn i komplicerade situationer, blir då några av många, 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 många. Dessutom har samhället alltid förändrats. Till exempel ensamkommande flyktingbarn som kommer också fler varje år och som kräver, som har behov som man måste tillgodose på ett annat sätt än tidigare. Så allt det här är någon sorts allmän, så att säga, ökat inflöde till socialtjänsten. Och där försöker vi förstås jobba med de här strukturerna. Det handlar om jämlikhet och jämställdhet, tycker vi. Och generella insatser för ett starkare samhälle, fler jobb och starkare välfärd är viktigt för de här frågorna också. När det gäller då den sociala barn- och ungdomsvården så är det ju så att lyckligtvis så ärvde jag Cecilia Greve som den tidigare regeringen hade tillsatt för att jobba med de här frågorna. Och jag såg idag att det var en spalt i någon tidning som skrev att snart behöver vi en samordnare för alla samordnare. Och då ska jag säga att jag har lyckligtvis 2 av dem, det är Cecilia och sen hennes kollega Martin Wahlfrinsson som jobbar med utsatta EU-migranter. Och de här 2 funktionerna och personerna bidrar väldigt mycket till det arbete som vi försöker utveckla. När det gäller Cecilias uppdrag så har jag också skärpt det, inte minst med bakgrund av rapporter som jag har fått från er här allihopa om hur läget är. Samtal med SKL förstås också. Och
i den mån att jag vill veta så att säga vad kommunerna säger, som Cecilia reser till 51 stycken, eller hur? 52. för att liksom se vilka tendenser, mönster, vilka systemfel och systemmöjligheter ser Cecilia efter att ha gjort de här besöken. Vi har återrapportering var tredje månad, senast häromdagen. Och det är inte bara till då för att jag ska höra det, utan för att jag ska kunna göra någonting tillsammans med regeringen så småningom. Jag tycker att vårt samarbete funkar bra, och jag förstår det som att också Cecilias besök, det är en del av det här arbetet, det är inte det enda, men att det i sig också sätter igång dialog och processer. Vad vi också har gjort, nationellt möte med olika parter i det här. Och en sak som vi identifierade ganska tidigt var ju då behovet av introduktion för då personer som jobbar i socialtjänsten. Det är fortfarande så, jämfört med lärarutbildningen till exempel, att många vill utbilda sig till socionomyrket, och det är väldigt positivt, men allt färre vill jobba just här. Men viljan, utbildningen, engagemanget finns, och då är det viktigt att arbetsplatserna funkar. Det är en fråga för parterna, jag står här strategiskt. men regeringen vill gärna stödja det arbetet, och Socialstyrelsen har fått i uppdrag att ta fram en introduktion, en form av nationell ram för introduktion, eller vad man ska kalla det för. Det finns också pengar för kompetensutveckling för socialsekreterare. Och jag erkänner gärna det. Cecilia och jag pratade häromdagen, och utan att avslöja allt för mycket så kan vi säga att det finns ju regeländringar som har gjorts under den förra regeringens tid, som gjordes med goda avsikter. Men med den här belastningen och de här regelförändringarna och en allmän byråkrati och en granskning som behövs, så har Cecilia en spaning att väldigt mycket av arbetet och tiden läggs ner på att granska och kontrollera kontrollerna, och att mycket, mycket, mycket tid till byråkrati och väldigt lite tid till att prata med barnet och att lyssna på barnet. Jag vill inte säga den här siffran du sa till mig, för jag tänker att det kanske behövs mer belägg för det. Den var inte stor. Och då tappar man kanske lite fokus i uppdraget. Och hur kan vi då se till att rensa här men fortfarande ha rättssäkerheten? För det är ju det de här barnen behöver. Så det där, och jag får väl säga att jag tror att det kan vara fråga om resurser. Men på vissa ställen vet jag att man har vakanser och hittar inte folk. På andra ställen är det resurser. Vi har också försökt se huruvida kommuner prioriterar. Och de preliminära siffror vi har, det är inte heller så lätt att hitta. Men det förefaller som att man faktiskt ser det här problemet. Och så att det är säkert fråga om resurser. Men det är inte glasklart för mig fortfarande. Hur och vad är träffsäkert när det gäller det? Så vi måste göra flera saker samtidigt. Förlåt att jag tog lång tid, men det är en komplicerad fråga. Så vi håller på med allt det här, och jag är väldigt glad för samarbetet. Så. Mm. Precis, och mycket av det du tar upp, det skulle ju alla här kunna säga. Så just den här samstämmigheten känns ju jättebra. Och stort tack för att du har tagit tag i det här med introduktion och chefsutbildning, som ju har varit ett fackligt krav i många år. Du nämnde också att ni ser att det pågår en hel del lokalt. Absolut. Och lokalfackligt. Och det är ju så, kommuner över hela landet försöker träva sig fram och lösa det här. Och ni har ju också nyligen fattat beslut om en nationell handlingsplan i SKL:s styrelse. Kan du berätta lite om den, Malin? Absolut. Som vi hörde här, som du började med, så började ju samtal för ett år sedan, och just behovet av att faktiskt sätta sig ner tillsammans och jobba med de här frågorna. Och det har vi gjort nu intensivt under det här året som har gått, och nu är då den handlingsplanen klar. Den finns på SKLs hemsida för er som är intresserade. Och det är då ett arbete som har bedrivits väldigt, väldigt brett. Självklart tillsammans med de fackliga organisationerna, också tillsammans med Cecilia och med de socialchefs- och IFO-chefsnätverk som finns, och också med socialnämndsordföranden runt om i landet. Så vi har försökt att verkligen ha det här ett så brett arbete som möjligt. För det handlar om, det är ju
precis det du, som du börjar med. Det handlar ju om barn och ungas uppväxtvillkor. Och att vi politiskt har ett ansvar för att vi faktiskt tillgodoser att alla barn och unga i Sverige har goda uppväxtvillkor. Och med det som grund så ser vi ju att det finns kommuner har ett jättestort ansvar. Det är vi som har yttersta ansvaret. Och vi kämpar, och det finns otroligt många goda exempel runt om i landet på hur man jobbar fantastiskt bra. Men det är också väldigt komplext uppdrag. Många har problem med både väldigt hög personalomsättning och också svårt att rekrytera på många ställen. Så det finns enorma utmaningar, och då ser vi det från SKL:s sida att vi vill göra allt vad vi kan för att stötta medlemmarna i det här arbetet. När handlingsplanen har tre delar. Det första handlar om att förtydliga uppdraget för den sociala barn- och ungdomsvården, där vi, som vi ser som väldigt, väldigt viktigt. Där finns ju det, precis som du sa, jag är väldigt glad för det, även om det är ett gediget arbete, just översynen av socialtjänstlagen och det lapptäcke som den faktiskt har blivit. Även om intentionerna har varit väldigt goda, så är det ändå resultatet. Det gör att det är väldigt svårjobbat. Det blir väldigt tungt byråkratiskt och tar väldigt mycket tid. Så det är ett stort problem, så det är oerhört viktigt att det arbetet fortgår. Och det vill ju vi förstås också från SKL:s sida följa det arbetet. Vi har också pekat på de juridiska hinder som finns idag för kommuner och landsting att samverka. Det är ett väldigt specialiserat uppdrag. Alla små kommuner och även stora, men kanske framförallt små, mäktar inte med. Utan man behöver kunna samverka väldigt mycket. Och det finns idag hinder för det, och det behöver vi kunna se över. Och någonting som vi framförallt pekar på, det är förebyggande och tidiga insatser. Att se över den möjlighet som socialtjänsten har att göra det. Vi behöver också dels förtydliga i lagstiftningen vad man får och inte får göra. Det kan inte vara så att man som socialtjänst backar för man blir osäker på vad man får och inte ska göra. Istället initierar man en utredning, utan allt vad vi kan. Och där kan jag ju känna som allmän politiker, rent allmän, så pratar vi om det här, hur viktigt det är med tidiga insatser i förskola, absolut, i skola, och då måste det även fungera inom socialtjänsten. Så det kan man väl säga är en bärande liksom, punkt i handlingsplanen, tidiga insatser. Självklart så är det ju kring organisation och utbildning, och då är vi jätteglada över det här uppdraget till Socialstyrelsen. Vi ser det jätteviktigt med ett yrkesintroduktionsprogram. Där vill vi gärna vara med och jobba fram det. Vi måste se över IT-stödet som finns och vad vi från SKL sida kan göra för att stötta kommunerna i det här. Det ligger ett väldigt stort åtagande på kommunerna att bygga upp det i mångt och mycket själva. Och det är inte hållbart att vi ska behöva göra det i kommunerna, kan jag säga som själv är ordförande i kommunstyrelsen i Uppsala. Utan vi behöver se över det från SKL sida, vad vi kan göra. Och som arbetsgivare behöver vi också se till att det finns tid för utbildning då. Om vi får bra utbildningar så behöver vi också se till att vi möjliggör tid för det. Och sist men inte minst, forskningen som du var inne på. Vi behöver mycket, mycket tydligare knyta forskningen till praktiken och lyfta det på olika sätt. Och även forskning kring familjehemsvård. Att verkligen se vad har vi för evidens för den vård vi ger barnen. Du var inne på och gav många väldigt bra exempel på det. Och självklart så behöver vi beforska det mycket mer och ha en nationell kunskaps- och en nationell plan för familjehemsvården. För det är det. Vi har ett ansvar för de här barnen. Och självklart så behöver vi ha mycket, mycket mer kunskap om det. Mm. Kommer du ihåg hur många förslag det finns i er handlingsplan? 47 förslag. Och det är jag måste titta på Kerstin. Något sånt säger hon. Ja. Så det var väl bra. Det var Ja, men ungefär. Ja. Ja. Men man behöver inte vara så där jätteexakt. 46. Var det bara 46? Ja precis. Nej, men det är mycket bra förslag. Nej, jag vill säga det att det är ju konkreta förslag, och det är ju förslag som även den fackliga sidan välkomnar. Och vi är också jätteglada att Vision har kommit med i det här arbetet. Och jag tänkte bolla över till den fackliga sidan att ni berättar lite grann om era reflektioner. Men också att vi kommer in lite grann på det här med barnens rätt och barnkonventionen. Alltså barnkonventionen måste ju vara ett väldigt bra fackligt verktyg.
Veronica, dina tankar i de här frågorna? Nej, men det är ju att man kan ju aldrig komma runt när vi pratar om de här sakerna, att man måste titta på arbetsbelastningen för de som ska möta barnen, och att det är det som våra medlemmar som lyfter som den främsta faktorn. Alltså det kan komma jättemånga bra initiativ och många har lyfts, men det som främsta som våra medlemmar säger på arbetsplatserna är att man inte har utrymmet att göra det kvalificerade professionella arbete som man har utbildat sig för att göra, som man brinner för att göra. Att kunna ta de här samtalen med barnen om varför man är placerad, vilken framtid som man har och hur man ska bygga den framtiden. Och där är ju att få in ett rättighetsfokus som barnkonventionen kan bidra med, någonting som är väldigt avgörande och som skulle kunna stödja våra medlemmar i sin profession väldigt mycket. Så det är väldigt positivt. Och just den här, jag hoppas att förra året var kulmen på alltså det här ökade problemsituationen, och då var att vi blev medvetandegjorda om hur situationen ser ut med den höga arbetsbelastningen och de bristande strukturerna runt omkring. Och att vi nu är inne på att diskutera åtgärder och att vidta åtgärder. Sen är det också så att vi står här och är överens och har kommit en bra bit på väg i dialogen. Det har ju inte våra medlemmar märkt än runt om på arbetsplatserna. Och det är det börjar märkas där som det kan hända någonting. Sen vill jag också verkligen lyfta den ohörda kraft som finns runt om på arbetsplatserna. Det är också så att vi har blivit kontaktade av många som liksom inte känner igen sig i den här problembeskrivningen och att det är kris överallt. Och det är väldigt viktigt att lyfta allt gott arbete som görs, den kraft som finns i att komma på kloka sätt att jobba med barns rätt runt om i socialtjänsten. Det finns massa goda initiativ. Tidigare har man pratat om att socialarbetare är en tyst yrkeskår. Det kan man inte säga längre. Det finns så många goda exempel på där man verkligen har lyft de här sakerna. Och där behöver vi också många fler som precis som barnombudsmannen kan beskriva barns behov, barns rätt och vad samhället behöver göra. Och det handlar ju om att höja statusen på det sociala arbetet och få in det mycket tidigare och bredare än när det har gått snett. Och det ser jag att är nästa steg när vi har tagit oss ur den här liksom krissituationen och de akuta åtgärderna, att uppvärdera sociala arbetet på det sättet. Heike, trodde du för ett år sedan att du skulle stå här med en samlad facklig sida och arbetsgivarsidan och regeringen och också barnombudsmannen som backar upp? Kunde du tro det för ett år sedan? Ja, jag hoppas på det. Det hoppades jag verkligen. Det finns ju, precis som Veronica säger, en enorm kraft i de här frågorna. Och vi har ju en väldigt stark, alltså underifrån från, ur ett medlemsperspektiv, ett väldigt starkt liksom kravställning till att nu måste verkligen hända någonting. Och det är ju inte något som har skett de senaste åren, utan det är ackumulerade effekter. Men jag skulle ändå vilja inleda med, för jag kan få fråga lite, mamma Heike, varför var ni med och skrev med barnombudsmannen och forskarna kopplat ur ett barnperspektiv? Jo, det är för att vi alla är barn i början. Kan vi göra det bästa vi kan i livets början, då lovar jag att skoldiskussionen hade sett annorlunda ut idag. Och det är så, vi alla barn i början. Sen händer ju mycket över livet. Det kan ha gått väldigt bra i början, men så händer det något. Kriser, andra situationer som också måste omhändertas och där socialtjänsten måste finnas med. Så det här är ju ett jättestort perspektiv. Och det handlar ju också om att rusta oss vuxna, och då pratar om oss vuxna, att vara goda förebilder, starka medmänniskor till våra barn, men också rusta de vuxna som är familjer. Så det är ju ett komplext perspektiv. Men vi valde ändå vi tycker att det är viktigt att lyfta upp barnens rätt och barnkonventionens betydelse. Jag kan tycka att det är sorgligt att Sverige måste lagstifta om det. Det tycker jag. Men vi vet också med många andra lagstiftningar som jämställdhetslagen och annat att de här lagarna kan behövas liksom att hålla sig i ändå. Och vi tror också, vi är övertygade om att professionen stärks av, det finns ett motsatsförhållande med barnfokus och professionens specialisering eller kunskaper. Utan vi tror snarare tvärtom att lyfter vi den här frågan, då kommer vi också få väldigt mycket fokus på professionens möjligheter att göra ett gott jobb. Och då kan man ju fundera på, för det du lyfter in Fredrik som är väldigt intressant, och det Veronica också säger, där vi hör också från medlemmar, det händer jättemycket bra där ute. Ja, det gör det. Samtidigt kommer barnombudsmannen med bilder av att många barns beskrivningar inte är så. Och då kan man fundera på, vad är det som gör att de upplever, alla är, det har ju gått bra för många, men många inte.
Och vad är det då som glappar i den här relationen med att lyssna in vad de som faktiskt är de som vi är till för och min professionella utövning, att det händer någonting där. Och det ska man aldrig lasta tjänstemän eller den enskilda handläggaren. Det är inte socialsekreterarens fel. Utan det är ju som Veronica säger, tider av att det har varit jäkligt tufft, och det delar vi ju alla en bild av, så tror jag också att professionen på något sätt påverkas i det. Att man tycker att man har sämre verktyg att jobba med, det är budgetbegränsningar, chefen är sönderstressad. Vi vet att många av våra chefer inom socialtjänsten har fler anställda än de har på IT-avdelningen på kommunen. Ofta kvinnor, det är kvinnodominerad. Självklart tycker jag att den är alldeles för lågt betald lönemässigt. Höj statusen i det. Allt det här kan ju också påverka min professionella känsla för att kunna göra ett gott jobb. Så jag tror att det är jättemånga faktorer, eller vi tycker att det är väldigt många faktorer som hör samman. Karriärvägar, möjlighet att utvecklas i yrket. Så där tror jag att vi tillsammans har jättemycket att jobba med på lång sikt och på kort sikt, och en del måste vi lösa på kort sikt. Forskning, jätteviktigt, det skrev vi om i den artikeln. Och där har ju Åsa, kan ju du ta med på din lilla lista, eller stora lista är det väl kanske? För ni skriver ju nu, eller man skriver ju nu en forskningspolitisk proposition. Lyft in både forskning kopplat till barn, men också forskning kopplat till socialtjänsten. Lägg ett uppdrag. Jätteviktigt, för jag tror att det är ett stöd för forskningen och för dem som att man liksom initierar och lyfter upp den här frågan. Och då kanske det också blir liksom status i detta på något sätt. Va? Och en annan grej som man också kan fundera på. Vi pratar ofta brukarråd och liksom hur kan man jobba med det. Men det kanske är så att vi ska ha ett barnbrukarråd. Åsa, ta initiativet till att kommunerna inför barnbrukarråd som ihop med professionen får diskutera. Hur upplevde jag det här? Var det här bra för mig? Och liksom hitta de bilderna. För vi står ju här med ett barnrättsperspektiv idag. Vi har ju diskuterat de här frågorna på många andra sätt och klivit dem ur där vi kan stå ut och barrikadera för massa saker. Men om vi klär det och försöker tänka med barnens glasögon, vad skulle det här behöva betyda för oss? Vad skulle behöva förändras? Så tror jag att det kommer leda till väldigt gott för professionen. Jag är helt övertygad om det. Det är en reflektion man gjorde när man lyssnade på barnombudsmannen. Det är ju att källan till att utveckla den här verksamheten och veta att det är kvalitet, det finns ju faktiskt hos barnen. Och det var ju det du var inne på. Fokus på rättigheter. Ett sätt är ju att göra barns röster hörda. Det pratade du om barnbrukarråd. Finns det andra sätt som man kan jobba med i socialtjänsten att låta barnens röst komma fram? Det finns ju en uppsjö modeller och sätt egentligen. Jag tänkte på det, en flicka som hade varit omhändertagen en stor del av sin uppväxt sa när hon träffade Socialstyrelsen på den tiden, några år sedan, när Socialstyrelsen hade tillsynen. Då frågade de cheferna där, den här gruppen som beskrev utmaningar och så, men hur tycker ni vi ska göra för att fånga så att det här kan bli bättre? Och då sa den här tjejen att ja, men jag tycker att det vore jättebra om vi kunde få ge feedback på hur det har fungerat i vår kontakt med socialsekreteraren. Och då skruvar man lite orolig på sig, för det blir lite obehagligt för vuxna och sådär. Men jag tänker så här, jag vet inte hur många av er som flög hit. Jag åkte ju båt, så jag vet inte. Men när man flyger hit så är det så här, ni går igenom säkerhetskontrollen. Ni får ge feedback. Var det bra eller dåligt? Man kan inte göra någonting nästan, det är outhärligt faktiskt, utan att vara tvungen att ge feedback på saker och ting. Någonting som är viktigare än det här egentligen, hur fungerar det omhändertagande i din kontakt med en person som är din viktigaste kontakt på många sätt. Det får du väldigt sällan ge feedback på. Och den här tjejen sa det, de är så snälla också de här ungdomarna. Ja, jag kan ju ha en dålig dag, vara orättvis när jag ger feedback. Men om man frågar 50 ungdomar feedbacken på den här socialsekreteraren, så ja, då handlar det inte alls om att den här personen ska få sparken. Inte det ute eftersom. Utan det handlar om att den personens chef ska få veta om det är så att det finns ett fortbildningsbehov som den här personen behöver ha. Snacka om vad schysst liksom. Men det är ju verkligen det handlar om. Hur kan man få ett lärande socialt arbete? Det är klart att om man då aldrig har de här samtalen i en sluten miljö, man aldrig kan få, om du alltid ska vara övergiven som socialsekreterare i den här svåra situationen och inte kunna få den här strukturerade feedbacken och stödet till ditt jobb. Snacka om att både barnet och professionen går ihop egentligen i det här. Precis. Ja, det är en idé.
Åsa? Ja, nej, jag tror också, jag tycker också att barnombudsmannen har mycket kunskap och förslag om hur man kan göra det här på ett bra sätt och ha barnen i fokus. Och Socialstyrelsen är ju myndighet som har ansvar för det. Även Socialstyrelsen kommer att få en ny ledning, och jag har lagt min vind om att det är en ledning som är intresserad av de här frågorna och också vill vara aktiva i det här arbetet. Det är nästan värt ett applåd, tycker jag. Ja, för att även om jag är väldigt glad för Cecilia och den eminenta personalen på Socialdepartementet, så finns det ju också faktiskt en expertmyndighet på det här området och andra myndigheter som har ansvar. Jag tänkte bara säga, Anton, att vi ska runda av snart, att jag ska inte bli sentimental, för det blir inte han, men det är ju så att landets statsminister har en personlig erfarenhet av att ha varit ett barn som behövde samhällets stöd. När han var ett år ungefär så blev han placerad därför att hans biologiska föräldrar inte kunde ta hand om honom. Så apropå att kunna bli advokat, tänker jag ändå. så tänker jag faktiskt att han brukar säga att hade han inte haft då förstås just den här familjen, hade han inte haft andra vuxna som såg till att han kom till den här familjen, hade det inte funnits en skola som omfattade honom precis som alla andra, hade det inte funnits tillgänglig sjukvård och så, då hade han aldrig blivit Sveriges statsminister. Och det är faktiskt också något som har drivit honom politiskt, och jag tycker ändå att det är en ganska bra historia att ha med sig i det här. Det går, man kan visst bli advokat eller frisör eller vad man nu vill bli. Ja. Precis som Åsa påpekar så börjar ju tiden att rinna ut, så att det blir lite grann avslutning. Jag tänkte bara, Ivo, de skulle väl också behöva lyssna på barns röster? Absolut, och det är en viktig aktör i det här på olika sätt. Marlene? Ja, precis. Vi ska runda av lite grann. Jag tänkte, det var jättebra att du sa det. Man behöver inte bara se ledsna blickar och att bli orolig, utan faktiskt se möjligheten att man kan inte bara bli advokat eller frisör, utan man kan faktiskt också bli statsminister. Det är faktiskt någonting som vi kan fundera över, för det är en bra förebild att se en person som talar om hur det är med egna erfarenheter. Bara kort om nu när vi ska sluta om barnrättsperspektivet och hur barn ska komma till tals. En av då de här 46 punkterna i handlingsplanen handlar just om att vi måste utveckla de här modellerna för hur barns delaktighet kan bli bättre. Och det finns ju många, många exempel, och jag har ju lyssnat på dig flera gånger tidigare, och det finns ju många modeller runt om i landet. Väldigt ofta så blir det projekt, det blir inte riktigt en del i den ordinarie verksamheten. Och det är någonting som vi verkligen behöver jobba med, och det behövs både liksom stöd och en uthållighet för det, att det också blir en ordinarie verksamhet. Och det finns ju som sagt runt om i länen många exempel som är väldigt, väldigt bra att fånga upp. Och SKL har också jobbat tidigare med barn och till missbrukande föräldrar och speciellt inom det området jobbat väldigt mycket med barns röster och så. Med FoU-cirklar inom socialtjänsten och så. Så det finns många goda exempel. Men att bort från projektifieringen och in i ordinarie verksamhet, och att det är något som man bara måste jobba med. Det tror jag är jätteviktigt. Veronica? Alltså när man är runt på arbetsplatserna, både i sociala verksamheter och andra, och man har då goda exempel, så är det ju, då lyfter man gärna metoden och modellen, och de är ofta väldigt bra. Men det som egentligen hänger ihop är ju att man har gett tid och utrymme och liksom lyft några personer som verkligen fått jobba mer utrymme, kanske lite mera resurser att jobba långsiktigt och hålla i metoder. Så det finns väldigt många goda metoder. Och det är nog, och man, med sina för- och nackdelar, men det liksom viktigaste är att man ger det här utrymmet. Och lyssna på barnen, lyssna på professionen för att komma någon vart. Och där finns det ju en jättelängtan runt om på arbetsplatsen att få jobba på det sättet. Och man ska inte vara rädd för det här, det ser vi på andra håll inom hemtjänsten och så vidare, att det blir inte dyrare, för vi sparar så enormt mycket människoöden och både ekonomiskt när vi lyssnar på den som ska ha insatsen istället för att liksom bevilja något slentrianmässigt. Ja, alltså vi har ju varit väldigt positiva, och det ska vi vara. Men jag tror att faktiskt så är det någonting som vi inte har pratat om, och det kanske vi gör i nästa seminarium nästa år. Det handlar om de grundläggande värderingarna, hur vi ser på saker och ting. Och värderingar
är väldigt starka. Jag menar, vi som står här företräder ju dels professionen fackligen och driver och politiskt och även på kommun och kopplat som barnombudsmannen. Men jag menar, även en kommun har ju ett ansvar att avsätta resurser utifrån det man ser som viktigast. Och jag minns, jag har ju åkt runt i Sverige jättemycket och mött medlemmar. Jag har ju faktiskt mött alldeles för många medlemmar som berättar, bland annat inom ramen för det här uppdraget, att man genomför en placering, men man vet faktiskt att man inte kommer följa upp. Därför det kommer inte finnas tid till det. Det finns inte resurser till det. Men att man som socialsekreterare då, ja, man ljuger inte, men man berättar inte heller att man kommer. Och då tänker jag så, vad händer med professionens utveckling när man sitter i ett sånt gissel av att faktiskt inte få göra det faktiskt handlar om, det goda sociala arbetet. Det finns ju jättestor risk att professionen faktiskt förlorar sig i sin professionalitet. Och det här måste ju lyftas upp, och det kan inte professionen själv göra, utan det handlar också om värderingar. Vad är viktigt i ett samhälle? Och något av det viktigaste som kan finnas i vårt samhälle, om vi tänker ur ett demokratiskt perspektiv, det är att ha en stabilt samhälle där alla medborgare, oavsett, känner sig trygga, har fått en optimal miljö att leva sitt liv och ta de steg man behöver. Sen kommer det alltid hända grejer som gör att vi inte vet vad som kommer hända, men att man i alla fall gjort så mycket man kan i början. Det är ju liksom en grundläggande idé. Och där tror jag att vi har en jättelång resa. Jag sa till Camilla när vi gick hit, nu kommer inte vi åker imorgon, så vi hinner inte höra alla tal. Men jag var ju här förra året och hörde alla tal. Och det är ju inte så att den här frågan är liksom den grejen som kommer förändra vid valurnorna. Nej. Och det är en värderingsfråga. Det är som att vi vill inte prata om när det går som mest illa. Och det kanske också leder till den här bilden av, och det kan ju heller aldrig gå bra. Så det är ju jättebra att liksom vår statsminister berättar sin historia. Men räcker det? Vi måste liksom ta tag i den här frågan. Och det har också med statusen inom ramen för professionen att göra, tycker jag. Så jag tycker att vi har en lång resa att göra. Sen behöver vi ju kraftfullt, och det är Cecilia ut och jag tänker på kommunerna, där man faktiskt har ett krisläge. Man måste hitta lokala lösningar snabbt. Och man kan inte bryta mot någonting som heter barnkonventionen. Man kan inte det. Man måste ta hänsyn till barnens behov. Och bryta snabbt, det handlar ju om man har brist på resurser, då får man väl släppa tanken på en ny hockeyplan eller hockeyrink och så lägga pengarna. För ofta finns, små kommuner har det tufft, men många kommuner prioriterar andra saker. Och det beror ju också på värderingar. Den tredje saken jag vill säga är, socialtjänsten kan inte lösa allt själv. Och du har inte ansvar för allt själv. Så att om du hade varit minister för allt. Allt ifrån hur skolan funkar. Vi har elevhälsan där, våra skolkuratorer. Hur ser det ut? Har man 2000 elever och 5 skolor? Ingen höjda situation. Hur ser det ut inom... Vi förstärker den. Ja, precis. Va? Nej, men vården, vårddelarna, arbetsmarknadspolitiken generellt. Någonting som man säger nu, alltså barns, ungdomars tro om framtiden när vi pratar om ekonomisk kris, det finns inga jobb. Vad leder det till? Alltså alla de här bilderna som, och allt kan alltså inte socialtjänsten göra, men socialtjänsten är samhällets sista skyddsnät, och därför måste den länken alltid vara stark. Det var ett bra slutord. Fredrik, ska vi börja sluta det där vi började, alltså med barnrättsperspektivet, dina reflektioner inför det fortsatta arbetet? Jag tycker egentligen det var så otroligt bra slutord som du hade, Heike. Därför att på något sätt tror jag det handlar verkligen om värderingar, och det här är inget fritt valt arbete. Så om man är omhändertagen, det är det mest ingripande vi kan göra mot en människa, och på goda grunder förstås, men ändå, då har vi ett löfte som vi ger de barnen, och det är inte okej att de inte får sin skolgång på samma sätt som andra barn får sin. Det är inte okej att de inte får sina vaccinationer och sin hälsovård. Men det här är faktiska siffror. Så här ser det ut. De här barnen får inte det i samma grad som andra barn. Det måste de få. Det är inte okej att det blir massa sammanbrott i omhändertagande som gör att man är, som en del barn jag har träffat, på sitt 12:e familjehem. Man måste se över det här. Det måste kunna fungera. Och jag tror att gör man det ur ett rättighetsperspektiv, nu finns det många bra förslag faktiskt på regeringens bord från tvångsvårdsutredningen, så kommer man långsiktigt lösa en del av professionens stora problem också. Därför vem vill jobba i en verksamhet där man inte känner att man kan göra skillnad för de barn som man är satt att göra skillnad för? Men känner man det fullt ut att man kan göra det, man kan lita på att det blir en positiv förändring, då är det ju motiverande varje morgon att gå till jobbet, tror jag.
Stort tack. Som du sa, Heike, så är det en lång resa kvar. Och vi ska inte glömma att det är också en akut situation för dörren som vi måste jobba med. Men jag har också lyft nya frågor. Forskningspolitiska propositionen är ett ypperligt tillfälle. Socialstyrelsen har Åsa pratat om. IVOs uppdrag kan man jobba vidare med. Barnbrukarråd förde du fram. Så att det finns ju en rad saker att jobba vidare med. Och det här med värderingar och synsätt kanske är ett tema för nästa års Almedalen. Jag tycker att ni sammantaget här ger verkligen hopp om att vi inom en ganska snar framtid ska kunna ha en bra socialtjänst av god kvalitet. Jättemycket tack.